Malin hostade. Då sa Alex: gå och drick vatten. Hon ropade: hjälp! Hon blev frisk fort eftersom NB hjälpte henne. Plötsligt körde ett tåg rakt in i väggen. Så blev det kväll och då kom spöken fram och de dansade och åt popcorn. Efter en stund blev de så mätta att de satte sig och tittade på TV. En blixt slog ner, strömmen gick och tiden stannade. Det enda som rörde sig var klockorna som dansade på bordet för att de var så glada. Till slut sprallade tiden ut och började röra sig igen. Då vaknade Alex. Han var rädd och skrek rakt ut. Spökena hörde skriket, blev dödsrädda och försvann. NB vaknade och var hungrig. Han hoppade in i sin luftballong, åkte till huset och åt upp tåget som kört in i väggen. Då sa Malin: inget snacks före frukost. Djupt, havet, vatten är rent, pengar, köpa fina saker, makt, lön, presenter, en gåva är något man ger. Röda myror är inte en rödhårig persons favoritkost.